fick jag lov att köra med. Vänta, jag måste bara hitta parkeringen. Jag klarar inte det här. Jo, det kommer gå fint. Och jag är med dig hela tiden. Oh, lussebulls shit att du är. Och alla i personalen kommer förvänta sig något storslaget. Och du, storslaget kommer det bli. De kommer bli jätteöverraskade. Och så har du ju Petra också. Petra, the great boss! Ja, men Linda. Linda, lugna dig. Nu måste du gå in och börja förbereda. Inte utan dig. Jo, Linda. Du måste släppa taget om mig. Annars får du ingenting gjort. Och jag finns med dig hela tiden. Det kommer gå fint, fint. Okej. Okay. Plus, du har inte någon täckning förrän du kommer in på teatern igen. Okej. Okay. Vi är en strimma av hopp som ska lysa upp i deras mörker. Precis. Vi och fnäsket de ska få i julklapp. Exakt så. Lycka till. Okej, ringer sen. Hej. Okej, Linda. Du klarar det här. Du måste vara stark för hela teatersveriges skull. Okej, nu kör vi. Vad är det här? Det där, är det inte den 24 idag? Jag får ringa Petra. Petra? Är det the great boss? Petra? Ja, hallå, Linda, jag hör dig. Vad är det om? Jag står här utanför nu, men det är låst så jag kan inte komma in. Alltså, kan du komma ner och öppna åt mig? Eller du kanske inte har kommit hit än? Här? Men vad menar du? Jag är ju på julmiddag med en mycket begränsad släkt på avstånd. Okej, men jag måste verkligen komma in för att kunna förbereda festen. Idag? Men det är ju julafton. Ja, men du sa ju den 24. Menar du personalfesten? Ja, exakt! Men det här ska ju vara först den 24 juli. Va? I sommar. En julifest den 24 juli, precis när semestern är slut. En julifest. Ja, det låter mycket mer logiskt. Ja, det är ju julafton idag. Just det. Ja, och vi lever med strikta restriktioner just nu. Just det. Ja. Är du på teatern just nu då, eller? För då skulle du kunna passa på, om du ändå är där, och gå och se så att Karin har tömt sitt postfack. Värst var du ser ledsen nu. Vi har kämpat i 23 veckor med den här festen. Sen blev Per sjuk. Julkänslan är helt borta. Det finns ingen magi längre, inte ens på teatern. Jag tror inte på teater. Inte det. Tomten! Oh. I det här huset finns det människor som tror. Som fantiserar stort. Som skapar magi. Som jag. Göra? Kanske göra. Kanske tomten. Vi spelar alla olika roller i livets stora skådespel. Men hur? Var? Va? Där står någon och vakar över er. Petra! Det är många som har följt er på er färd. Jag önskar så att Per var här. Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. God jul, Linda. God jul, tomten. Oh. Jag älskar teatern.